På fritidsgården Majken i Majorna i Göteborg så är det full fart på fingrarna. Och många förkortningar blir det. Kanske för att man vill skicka korta texter eller typ inte orka skriva. Det är väldigt jobbigt att trycka så mycket tycker jag. Det är enklare att bara trycka några bokstäver. Jag tror de flesta kanske tycker det är coolt. Känns så här många tuffingar kanske använder det. Ja, oavsett om det är tuffhet eller bekvämlighet som ligger bakom så dyker hela tiden nya förkortningar upp. Och enligt språkforskaren Therese Belander är sms-språket väl utvecklat. Ungdomar har ju vuxit upp med de här medierna så att de har ju kunnat använda sms lika länge som de har kunnat skriva med en penna på ett papper. De vet hur man uttrycker sig kortfattat, hur man sparar tid och energi liksom i knappandet. Och jag tänker mig att de flesta äldre då som har lärt sig skriva och uttrycka sig i skrift innan de har haft tillgång till sms, de är lite omständligare då. Min mamma använder typ jättemånga sådana här ungdomsförkortningar. Det känns pinsamt när hon använder något till kompisar. Så här. Det känns jättekonstigt. Skriver ni samma saker till era föräldrar som ni skriver till era kompisar? Nej, det brukar inte jag göra för de förstår inte riktigt vad det betyder. Är det skönt att ha ett eget språk som de vuxna inte är med på? Ja.